Ja, Chippa, välkomna till del 1 av min kampanj. Dagens avsnitt heter Alpha Strike. Det var lite viktig kampanjinfo som folk hade missat. Det var lite bakgrund. Dagens situation är att det som är inringat i de röda prickiga området är kontrollerat av organisationen OSIS. Och de röda och blå pilarna visar ungefär var egna och fientliga trupper sätter in sina insatser just nu. Och i Medelhavet så har vi Marine Expeditionary Unit Tarawa och Carrier Battle Group Stennis. Nere i stan Asyut har OSIS sitt högkvarter. Och dagens uppgift är att knacka på där nere och tala om att kavalleriet har kommit. Nere i Asyut finns det en flygplats som ser ut så här. Där finns det transportflygplan. Det finns hangarer. Det finns en depå med materiel här. Och så finns det en bränslecistern här. Dagens huvudsakliga mål är att slå ut transportflygplanen som är iranska. För att dels så är det transportflygplan som används av fienden. Dels så är det kanske kan avskräcka Iran från att blanda sig ytterligare om de förlorar ett antal dyrbara transportflygplan på ett bräde. Hangarerna tror vi innehåller mer utrustning som har levererats av transportflygplanen. Och depån här med lastbilar och containrar innehåller definitivt utrustning som vi vill slå ut. Och bränslecisternen tar vi bara på ren jävelskap. Däremot flygplatsbyggnaden och civila flygplanen på plattan och de civila hangarerna här är inte mål, utan de försöker vi undvika att bomba. Landing gear. Jag har uppfattat att du ser vad det är, Horus. Vi är utöver Horus, faktiskt. Fisket spanar in i Jag kommer inte ha 1000. Flyger ni på oss? Vi flyger i meter. Ja, då tar vi 6000 meter. 6000 meter uppfattat. Egypt Control, detta är Shooter, Dog 1-2, begär flyga ut. Ja, Dog, välkomna upp. 22 000 fot. Shooter kvitterar, flyghöjd 22 000 fot, fart 350. Vad hade vi för målinledning? Vi hade flygplan och hangarer. Korrekt. Nu när vi når brytpunkt 2, då går vi ner på låg höjd då. Ja, jag fattar det som det. Då slår jag av autopiloten och börjar dyka neråt. Nu så lägger vi oss i trail. Ska gå så lågt nu. Jag har fattat fansen. Och flight till Mother passerar vi 52 och går ner på låghet. Mother
passerat flygplan 2 går mot flygplan 3. Meddelande från Stril. Håll koll på att ni behåller separationerna från gruppen, alltså ni inte är för nära varandra när ni går ner på låg höjd. Men det är viktigt att ni inte bombar varandra. Jag tänker på separation mellan flighten alltså. Om ni slår på AG-läge så får ni upp de andra flygna i hadden också tillsammans med indikationer för egna flight. Så det hjälper i det här läget. Ni andra kommer fälla i CCIP, eller? Sorry, ja. CCIP. Har förberett alla bomberna igen, Salva, så vi ser hur det går. Har ni fortfarande koll på mig, eller? Klar, ja, Haggis. Vi ser den skotska stoltheten. En fundering, så som vi ligger i flighten nu, det är ju om dag 1-1 och 1-2 går mot flygplanen och 2-1 och 2-2 mot hangaren. Då får vi bra separation över målområdet. Dag 1 kvitterar, vi går mot flygplanen. 1-1 kvitterar. Bara vi inte för snabba nu, då undrar, ligger de andra fighterna före oss? De andra ligger före oss, ja. Ja, men då. Men vi och Squidflight har samma mål, va? Eller de andra Harriers? Harriers har samma mål. Hornets och... Fulcrums har Samtite som mål. Det finns en chans att målet är förstört när vi kommer fram till honom. Nej, för de skulle fälla mot andra delar av vårt mål. Så de fäller inte mot flygplanen och hangarna. De fäller mot andra punkter. Jag måste fråga så ni på briefingen. Här fick jag med att det var två stycken, att ja, alla Harriers hade samma och så var det typ så fart de hade på sista energy. Sorry, jag försökte sakta ner men jag overtakar dig istället. Tar min rätta plats så att säga. Kolla höger och var noggrann med att vi inte kolliderar, okej? Okay? Jajamän, jag har koll. Tack så mycket, jag ökar till 400 och... Var försiktig med jetwash också. Jag hade problem med det från dig. Ja, jag svänger ut lite åt vänster. Ber om ursäkt på förhand.
Kom ihåg att det är den militära delen av flygplatsen. Ja, jump flight. Pass på, grupp Horus är också i området. De kommer norrifrån och ni kommer söderifrån. Pass på. Jansk vid den. Jag repeterar, det är den bortre delen av flygplatsen med hangarer och stora transportflygplan som är målet, inte den närmare delen. I alla fall för mig och Haggis. Fyra. Horus 1 har lyckats släppa sina bomber mot flygplatsen. Perfekt. God verkan i målet, Haggis. Skit 1-1. Vill ni ha oss kvar på låg höjd eller är det okej att flyga bränslekontrollt? Shooter har inte fått iväg sina bomber. Shooter har inte fått iväg sina bomber. Jag går runt. Det är från brytpunkt 6 som ni ska rapportera in till ATC och få en höjd i kontrollerat luftrum. Nej, är uppfattat. Bomber iväg! Shooter går mot brytpunkt 5. Grattis, fälla facklor utanför staden. Det är krigsbrott. Jag fortsätter på kurs, försöker fälla över sjön ändå. Jag hoppas på att de försöker skjuta mer på er än vad de gör på mig. Tankar iväg. Trean tankar iväg. Så, Dogflight passerar brytpunkt 5, använder sig ATC. Shooter Pickle, och om någon frågar så hamnar de i sjön. Hej, Lam Pickle. Ja, Horace. Ja, passera. Altitude. Trean touchdown. Altitude. Fyran touchdown. Power. Senare. Trean om banan. Jag har kört fel. Caution.